Lennart Värmlind i alla fall. Välkomna allihopa. Jag jobbar som managementkonsult på Sigma. Och i det jobbar jag ganska så mycket med virtuella team och organisationer som jobbar globalt och som behöver samarbete effektivt virtuellt då. Så jag tänkte dela med mig lite grann om, av erfarenheter från det. Jag har en blogg där jag postar lite grann om virtuellt samarbete också. Lite andra delar kopplat till ledarskap och organisation. Som ni kan gå in och titta på också. Och läsa och kommentera om ni vill. Jag tror jag känner igen dig. Har du kommenterat min blogg möjligtvis? Ja, okej, vad roligt. Och kommer en gammal kollega till mig. Välkommen Pernilla. Se om det är något, om detta är något nytt för dig eller inte. Nej, det tror inte jag. Ja. Och själv tror jag att världen blir lite bättre om vi kan samarbeta ännu mer effektivt och ännu bättre över olika delar av världen. Så att det tycker jag är lite motivation för att hålla på med det här. Och jag hoppas att ni idag får lite idéer som ni kan ta med er hem i vardagen. Som kan göra ert effektiva samarbete ännu effektivare. Och också lite idéer om hur ni kanske kan lyfta frågan lite mer strategiskt till organisationen som ni jobbar med. Att få saker och ting att hända på lite bredare front kanske då. Våra organisationer är rörelse. Det berättade Helena om på Microsoft alldeles nyss då. Att vi är kanske vana vid ganska så traditionella syn på hur vi samarbetar och också på hur våra organisationer ser ut. Många gånger ritar vi upp en organisation med lite rutor, vi drar streck emellan och så tycker vi att så här ser det ut och så här jobbar vi. Och i verkligheten så har vi kanske ett myller av samarbete som pågår i en organisation istället. Olika avdelningar jobbar med varandra, vi jobbar över olika nationsgränser, vi sätter samman grupper och organisationer för specifika behov. Och detta är en ständig förändring. Och det här accelererar och har gjort det under flera år. Och idag påverkar det till och med våra arbetsplatser som Helene pratar om. Hur vi ser på dem och hur vi designar dem. Och om vi överhuvudtaget har någon speciell arbetsplats eller inte. Så vi går från ett ganska lokalt tänkande till mycket mer globalt. Vi går från att tänka kanske mer hierarkiskt till att se nätverk i en organisation. Och organisationer som värdeskapande nätverk. Både inom organisationen men också med en mängd samarbeten utanför organisationens gränser. Och istället för konkurrens kanske mellan avdelningar, mellan bolag så samarbetas det väldigt, väldigt mycket mer idag. Gemensamma forskningsprojekt, utvecklingsprojekt och så vidare. Och här ligger en stor potential. Och som jag sa då, kontoret blir var som helst istället. Och istället för att vi kanske styr mer från ovan och bestämmer hur saker och ting ska gå till så sätter vi ihop team som vi försöker hjälpa att bli ännu mer självorganiserande. Det är klart att de har uppgifter och syften utifrån vad organisationen ska uppnå. Men det blir ännu viktigare att hitta en organisation där människor kan samarbeta effektivt tillsammans och snabbt komma fram till hur det ska gå till också. Givet vissa förutsättningar som inte alltid är kanske glasklara då. Och det här med virtuella team tycker jag är spännande och har jobbat mycket med. Och det är inget jättenytt fenomen, men man har forskat på detta i ett antal år och forskning som vi bland annat har tagit fasta på inom Volvo-koncernen som jag konsultar mycket inom och har gjort under ett antal år är studier man gjorde där man gick ut och ställde frågan egentligen finns det effektiva virtuella team och kanske till och med team som jobbar virtuellt som är effektivare än de som faktiskt kan träffas fysiskt och jobba i egna lokaler. Så man ställde den här frågan till en mängd globala organisationer och så började man hitta team som faktiskt lyckas väldigt väl. Och så började man titta på vad gör de här teamen nu då som är annorlunda jämfört med andra. Och ett team som man hittade var ett team som var kopplat till Boeing Rocketdyne som tillverkar raketmotorer. De höll på att förlora ett segment av raketmotorer till Östeuropa som hade betydligt effektivare motorer, enklare motorer. Det visste man egentligen inte om förrän muren föll, men när det hände så kom de här motorerna in på marknaden och Boeing Rocketdyne höll på att förlora det här. Och man ville ta upp konkurrensen kring detta. Och man började med att inse att det här får vi liksom ta fram ett speciellt team som får hantera. För vi har inte riktigt den här kompetensen själva. Så man hittade kompetens delvis i den egna organisationen men också utanför de egna gränserna.
Och vi är såklart glada över att se att man hade team nu då. När man skulle starta upp så visade sig att det kunde man inte göra. För flera av de här teammedlemmarna sa att okej, ska vi flytta nu och jobba i det här projektet? Det kan inte jag göra, för jag har familj och jag har andra intressen. Och då säger jag tack men nej tack till ett väldigt spännande projekt. Och då insåg man att så här kan vi inte ha det. Vi måste göra någonting, och så bestämde man sig för att okej, då kör vi det här projektet virtuellt då. Folk får jobba därifrån de är, och så vet vi för att vi har rätt personer med oss. Så det var lite grann på chans i det läget. Och lyckligtvis då så visade det sig att det här teamet lyckades med den här uppgiften då. De tog fram den här raketmotorn. De gjorde det på en bråkdel av den tiden som man normalt sett behövde lägga på den här typen av utvecklingsprojekt i organisationen. Och man använde mycket mindre mantid, och man tog fram en konstruktion som var väldigt mycket mer kostnadseffektiv att tillverka också. Och det som var kännetecknande, det var ett antal olika saker, men några saker som man kan ta fasta på från det här teamet och andra team då, det var att de var väldigt bra på att använda teknik för att simulera verkligheten. Ofta så får vi liksom ett antal verktyg, Link eller vad det nu kan vara då, SharePoint, ett antal tekniska verktyg. Men vi vet kanske inte riktigt hur vi ska använda dem, och vi kanske blir lite fångade av dem. De här teamen, de utgick väldigt mycket kring hur skulle vi gjort detta om vi träffades fysiskt? Eller vad skulle vi behöva göra då? Ja, men då är detta. Okej, då stannar de inte vid det, utan de såg de till att göra det trots att de inte kunde träffas fysiskt. Så baserat på de tekniska verktygen de hade, så såg de till att till exempel genomföra virtuella workshops, köra interaktiva dialoger och diskussioner med hjälp av de här verktygen. Så man lärde sig hur verktygen funkade, och man lärde sig hur just man själva skulle använda de här i sin vardag då. Man var väldigt bra på att dra nytta av olikheter, och det var en av framgångsfaktorerna i det här projektet då. Man hade helt plötsligt människor med en mängd olika erfarenheter och kompetens och idéer. Och de var inte helt och hållet inom ramen för den traditionella organisationen och de traditionella sätten att jobba. Utan det här var man väldigt nyfiken på att ta reda på det här teamet. Hur drar vi nytta maximalt av de som finns i den här gruppen? Hur skapar vi arbetssätt och processer som funkar för oss utifrån de vi är, utifrån de förutsättningarna vi har, utifrån den uppgiften vi ska lösa? Det blev väldigt mycket mer fokus på det här teamet då. Och det var man väldigt bra på att göra. Så man utforskade de här olikheterna och man drog nytta av det. Man la tid på att försöka upptäcka vad man hade i teamet. En annan sak som kan vara en utmaning i virtuella team är att vi sitter utspridda runt om i världen eller på olika platser. Och vi får inte de här naturliga kontaktpunkterna där vi sitter nära varandra och kan prata med varandra, gå och fika med varandra, ta en kaffe, äta lunch, köra after work eller vad det nu handlar om då. Utan det är väldigt mycket färre kontaktpunkter då. Och det här ser man i forskning, bara när avståndet blir längre än 15 meter ifrån varandra så förändras våra kommunikationssätt då. Det blir inte naturligt att vi pratar med varandra så här, utan det blir liksom skrikavstånd. Då är någon där borta som jag ska ha kontakt med, och då minskar kommunikationen. Och det tycker jag att man kan se bara titta runt sig själv på kontoret då. Så att den här utmaningen ökar naturligtvis när man flyttar ut i världen eller på olika kontor då. Så man la väldigt mycket tid på att uppmärksamma detta och försöka ersätta den kommunikationen som försvann. Till exempel så körde man kaffepauser. Då ringde alla in på en konferens och satt man och pratade om ingenting så att säga. Det var inte något direkt projektmöte på det sättet. Det var ett sätt att prata med varandra och lära känna varandra och snacka lite grann om allt möjligt. Och det var en väldigt viktig del. Så det var ett sånt exempel. Jag stöter på det ofta när jag jobbar med globala virtuella team, att man säger att men vi måste träffas fysiskt, då lär vi känna varandra och då kan vi liksom se ansiktsuttryck och det är så himla mycket bättre. Och det är naturligtvis sant, det är en fantastisk möjlighet. Men samtidigt så har de här teamen ganska få chanser att faktiskt träffas fysiskt. Hur drar man ihop 20 personer som sitter runt om i världen som jobbar i ett projekt i 4 dagar så att de får träffas ihop? Det är ganska få som har råd med det i slutändan i en väldigt stor organisation. Så om det mötet ligger 4 kvartal bort, så går det inte att vänta på att det ska komma, utan man måste sätta igång och bygga relation redan från första dagen i den här typen av team då. Så det här var några tips att ta med sig. Det kanske låter ganska självklara, men lägger man tid där och verkligen uppmärksammar det, och det här är en gemensam angelägenhet för teamet, så gör det skillnad.
Det här är en bild. Pernilla, känner du igen den? Ja. 90-10. Det här är traditionellt, tycker jag, i väldigt många organisationer har varit under väldigt många år. Att vi kanske har tekniken på plats. Vi har köpt in verktygen och det är klart. Och vi kanske har utrustat något konferensrum och så vidare. Och allt det här finns på burkarna nu. Och så bockar vi av det här med virtuellt samarbete och så går vi liksom på någon annan spännande häftig puck. Liksom. Och det brukar inte vara så bra. För det är en massa människor som fortfarande inte har ändrat sitt sätt att jobba. De har tillgång till massa tekniska hjälpmedel. En del har blivit förvirrade av det. Och jobbar ännu mindre effektivt än man gjorde innan. Några andra har inte ens upptäckt att vad det är till för. Några har börjat använda det, men det händer konstiga saker i möten och teamen funkar inte. Och man vet inte riktigt vad det beror på. Så att lägga pengar på de här 90% som är en del av den här framgångsformen är väldigt viktigt, men man tappar ofta bort det. Så det är en sak som jag skulle trycka på då. Om man har blundat lite stund ska vi göra ett litet experiment. Jag kommer också blunda. Så. Och då undrar jag om det som jag har pratat om nu, om det är intressant. Har någon kommit på någon ny tanke? Det är ganska tyst. Kan det hända att någon sitter och nickar nu? Eller att den här tystnaden betyder nej? Så att några skrattade och tyckte att det var roligt. Jag vet inte exakt vem det var, men så. Ja. Du kan öppna ögonen igen. Det här är verkligheten i väldigt många organisationer idag. Där vi sitter och jobbar i virtuella möten utan att se varandra. Videokonferens är ganska så sällsynt fortfarande. Men det här att inte kunna se varandra, vilket är ganska så vanligt, skapar en hel del förvirring. Och det är helt omöjligt att veta egentligen vad händer på andra sidan. Vad står tystnad för? Det blir alldeles tyst nu till exempel. Ett virtuellt möte kan det betyda att personer har gått in någon annanstans. De är på toaletten. Eller de sitter och multitaskar och jobbar med någonting annat. Eller de hänger inte med på det jag pratar om nu. Eller det gör de och tycker att det är skitbra. Fast det ser ju inte jag. Och jag hör det inte heller. Så det här är en väldigt viktig bit. Att fundera på hur kommunikationen i virtuella möten ser ut och går till. Jag tycker att det finns massa exempel på möten där man kanske lämnar med en viss grad av förvirring, kanske ännu högre än innan mötet. Vad var det som egentligen hände? Och var folk med på detta nu och vilka var det i så fall? Så att jobba med mötesteknik och närvaro i virtuella möten och kommunikation och feedback i virtuella möten. Om det är viktigt i det vardagliga så blir det inte mindre viktigt här. För vi kan inte fånga upp de här visuella synintrycken. Jag ser åtminstone att ni sitter kvar i rummet och att ni är riktade med blickarna hit. Så. Sen exakt vad som händer i era tankar och så vidare, det vet inte jag just nu. Men det skulle vi kunna fråga varandra om såklart. Så detta är en grej att ta med sig. Och någon annan del är just det här som handlar om komplexitet. Jobbar vi virtuellt, globalt, i en organisation som ändras väldigt fort. Och det vi gör är helt och hållet beroende av att vi sammanfogar en massa delar och skapar tillsammans. Då har vi en ganska hög komplexitetsnivå i vårt samarbete. Om jag gör någonting helt på egen hand som jag kan göra så här, som inte kräver någon direkt interaktion, då har jag en ganska låg komplexitetsnivå i det jag håller på med, ur ett perspektiv. Och det här hänger också ihop med ett relationsdjup. Och det finns forskning som visar det, att ökar komplexiteten i samarbete mellan individer, så ökar också behovet av relationsdjup. Så hur mycket vet vi hur vi reagerar i olika situationer, hur mycket känner vi varandra, hur mycket vet vi om våra styrkor och svagheter, hur mycket kan vi kommunicera kring det, vilken öppenhet och tillit har vi ett team exempelvis då, blir väldigt, väldigt viktigt. Och ja, finns det låg komplexitet så är det helt okej med lågt relationsdjup, men finns det en hög komplexitet i det vi gör så är det inte okej med låg relationsdjup. Men detta är väldigt vanligt tycker jag. Många organisationer, inte minst när vi pratar om virtuellt samarbete. Hur bygger man det här relationsdjupet? Och är vi överhuvudtaget uppmärksamma på det? Ibland leder detta till att vi drar fel slutsatser. Till exempel att men det går inte att jobba virtuellt. Alla måste ju sitta på kontoret exempelvis. Då. Det kan vara en sån sak. Eller den här franska projektledaren är ju inte riktigt klok. Liksom.
Eller de här indierna gör ju inte som de jobbar ju på sitt sätt då. Det finns en massa sådana saker, men då har man ofta tappat relationsdjupet i teamet. Man har inte byggt ett team helt enkelt. Och så ger man upp. Så den biten är viktigt att ta med sig tycker jag i virtuella team. Jag tog ett exempel från rymdindustrin där man hade sparat en massa pengar och skapat ett fantastiskt resultat som man egentligen inte hade räknat med på förhand. Det råkar bli så, för helt plötsligt kunde människor samarbeta med varandra som annars inte hade gjort det. Och det är en väldigt stor fördel i många organisationer som ökar kompetensen i virtuellt samarbete och öppnar upp för det. Det är svårt att förutse vad det kommer ge, och det är svårt att räkna på det. Men man kan göra andra insatser också. Detta är ett exempel från en organisation med hög andel virtuellt samarbete ändå och där man jobbar mycket globalt. Då kan man fundera på varför ska de göra någonting kopplat till detta? De är ju redan igång och kör. De samarbetar ju virtuellt varje dag. Man kan stanna där också och tycka att vi skiter i det, vi gör andra saker nu om vi ska investera kompetenspengar och så vidare. Men den här organisationen sa att vi vill bli ännu bättre, detta är så pass viktigt så att vi vill höja kompetensen om vi kan det. Så man gjorde en kartläggning och tog reda på hur mycket erfarenhet har vi när det gäller att jobba virtuellt då. Så visade sig att ja, men det finns en del som är jätteerfarna, men sen är det många som har börjat ganska nyligen. Andra har suttit i andra grupperingar som inte har samarbetat så mycket på det här sättet. Så det fanns en skillnad i erfarenhetsnivå. Så det gjordes en målgruppsindelning och togs fram olika moduler som anpassades till vad man egentligen hade för behov då och luckor. En grundnivå som handlar om grundläggande mötesetikett och sådana saker i virtuella möten. Och verktygskunskap, hur använder jag de här verktygen effektivast. En annan modul som riktar sig till de som är mer erfarna. Hur kan jag genomföra workshops med ganska många deltagare på ett mer avancerat sätt. Och få fram ett bra resultat. Det kanske jag inte kastar mig in i om jag är nybörjare, men om jag har hållit på ett tag så kanske det är nästa steg att ta då. Och en annan del handlade mer om generell kommunikation i virtuella möten och också hur man kan skapa effektivare virtuella team. Och det gick egentligen för alla målgrupper. Där pratade vi inte om verktyg överhuvudtaget egentligen eller teknik. Ett resultat från det här arbetet visar att 93% tyckte att efter att ha gått de här utbildningarna så tyckte de att de jobbade effektivare med sina kollegor. Det är en ganska bra effekt. De sa att de sparade ungefär 1,5 dag per år när vi bad dem räkna om det tid. Det är alltid svårt naturligtvis då. Men man såg att man hade tidsbesparingar där också. Så 366,5 dag på ett år, det är ju intressant för en arbetsgivare. Det är ju jättekul om man får en dag extra. Då vet vi hur arbetsgivare gnäller när det är en dålig jul till exempel med mycket ledighet. Det påverkar bruttonationalprodukten till och med. Och andelen dyra konferenstjänster som man använde på grund av att man inte visste bättre egentligen i den här organisationen, det minskade från 13% till 2%. Så de som använde de dyra kom på att det behöver inte jag göra liksom. Och då kan jag göra så här istället och så sparar vi pengar på det. Det kom som en bieffekt och det är ganska stora pengar i en större organisation också. Ett annat exempel som jag tycker är spännande är en organisation med ganska låg andel virtuellt samarbete. Det här är en stor kommun i Sverige. De har jobbat ganska mycket lokalt. De hade köpt in verktygen och undrade hur det stod till med nyttan av de här verktygen i sin organisation. Så vi drog igång ett antal piloter och började studera dem. Olika grupperingar av människor i organisationen som samarbetar med varandra. Och när vi gjorde den första mätningen då, när vi startade, då på en 10-gradig skala när vi ställde frågan hur mycket nytta har du av de här verktygen i vår arbetssätten i din vardag, så var det en faktor på 1,4 ungefär. Knappt någonting tyckte man då. Sen gjorde vi lite insatser med lite utbildningar, information, lite stöttning på olika sätt mot de här grupperna i de här pilotprojekten. Och mätte vad blev skillnaden då? Hur upplevde man nyttan? Och då ökade den extremt fort. Men för oss var det ganska intressant, för utan de här insatserna, för de har inte gjort innan, så var nyttan nära noll. Och med lite aktiva insatser riktade mot de här personerna så steg den väldigt fort. Fortfarande med ganska så mycket kvar att göra då. Det här gäller för ökad produktivitet, för bättre samverkan, även minskad miljöpåverkan, ökad trivsel, det här med attraktiva arbetsgivare var också en sån sak, högre kvalitet i arbetet, alla de här områdena eller effektmål som vi satt upp fick samma utveckling.
Och vi jobbar också med en ledningsgrupp som samarbetade face to face, men som såg över sitt arbete, jobbade igenom hur teamet fungerade och hur de skulle kunna jobba virtuellt. Och i den gruppen så uppgav man att man sparade ungefär 500 timmar på ett år. Och den här tiden ville man lägga på att kommunicera mer med sina medarbetare. Man tyckte att man var inlåst i konferenserna för mycket. Och man tyckte inte att man träffade personer och organisationer tillräckligt mycket då. Så man ville frigöra tid till något som var mer meningsfullt än att sitta i ineffektiva möten, att resa till dem och så vidare då. Tiden rasar fram. Ja. Så den här 90-10-regeln där, den visade sig stämma exakt i den här organisationen. För man tittade på nyttor, man gjorde en penganalys och så tittar man på vilka nyttor kan vi få av att öka andelen virtuellt samarbete och investera mer inom det här området. Då visade sig att 10%, ja, det fick man genom att i princip inte göra någonting. 10% av de här nyttorna, de var väldigt stora. Men 90% av de här nyttorna som man skulle kunna räkna hem då, den här effektiviteten som jag visade, den krävde förändrat beteende och den krävde att man jobbade med människor. Det blev väldigt, väldigt tydligt i kronor och ören när man gjorde den penganalysen. Så att det är inte bara en maggropskänsla, utan i detta fallet så visar det sig i siffror också. Jag vill visa ett litet sätt att se på det här med investering inom virtuellt samarbete. Det här gäller för många andra områden skulle jag säga. Men hur får vi en nytta av det vi gör? Först och främst så kräver det en samarbetsinriktad kultur. Att vi vill samarbeta, att vi tror på att det här är något gott för organisationen och för individen i organisationen. Det skapar en motivation för att göra investeringar överhuvudtaget. Och de kan räcka till att investera i infrastruktur kanske och i samarbetsverktyg som videokonferenser, telefonkonferenser, headsets, webbsajter för samverkan och så vidare. Och tyvärr så stannar det där skulle jag säga. Eller det går kanske lite till men inte hinner mycket längre. Nästa steg är ju att etablera någon form av supportramverk. Vart vänder jag mig om jag har problem? Det är inte alltid det är helt självklart hur jag gör då. Vem hjälper mig då? Då kan vi liksom avhjälpa problem. Och det är någon form av hygiennivå för mig egentligen. Då kan vi garantera att vi i alla fall inte ställer till det för folk. Genom att lansera nya verktyg eller ny teknik. Men den sista delen är att jobba med förändringsledning. Vad ville vi uppnå från början med detta? Och lyckas vi med det? Vad gör vi för insatser då riktat mot vilka personer? Så det är att fokusera på nya arbetssätt och beteenden. Och många gånger så räcker inte projekten till där. Man kanske inte har tänkt på det, man har inte tagit höjd för det ekonomiskt heller. Man vet inte riktigt hur man ska göra när man pratar om förändringsledning. Vad ska vi köra för utbildningar då mot vilka personer och så vidare. Men det finns massa saker att göra där. Så där någonstans kommer ett affärsvärde när man börjar jobba med ändrade arbetssätt. Det var någon som jobbar med effektkartläggning här. Då slängde jag in en extra bild. Jag vet inte, nu drar tiden iväg. Men om man ska ta fram en strategi för att jobba mer virtuellt och smart i en organisation, så handlar det verkligen om att fundera på vad vill vi uppnå och varför gör vi detta. Och det går att sätta olika typer av effektmål på det. Och när man gör det så kan man också fundera på vilka målgrupper riktar vi oss till. Vad är de personerna i vår organisation som ska jobba annorlunda imorgon så att den här skillnaden blir verklighet? Vilka är de personerna? Vad har de för behov? Vad har de för kunskapsnivåer? Vad gör vi riktat mot de personerna så att vi kan stötta dem i den förändringen? Så åtgärderna ska på något sätt stödja det. Och samtidigt också ta hänsyn till att det krävs både investeringar på teknik och infrastrukturnivå, men även på den här mänskliga sidan som är jätteviktig då. Och en sista bit som många gånger blir en utmaning, det är hur ska vi organisera detta? Vem är det som är ansvarig för att driva den här typen av arbete i vår organisation? Och hur ska vi göra detta över tid? Är detta någonting vi bara gör under 3 månader framåt? Eller kommer vår organisation att ha nya behov om 1 år? Och hur fångar vi upp det i så fall? Och vad gör vi för insatser i det läget? Här kräver det någon form av kontinuitet och långsiktighet för att jobba med den här typen av frågor. Jag vill bara ta ett exempel. Intranät och collaboration eller virtuellt samarbete, det brukar nämnas ofta i samma sammanhang i min värld i alla fall. Och då brukar jag säga så här att ja, jag lägger ungefär 5% eller kanske mindre av min tid på att vara i intranätet, det här corporate intranätet. De 5% av min tid är naturligtvis jätteviktiga, för då är det något viktigt som jag behöver hitta där. Så då måste det vara ett bra intranät. Men jag lägger 95% kanske mer
av min vardag i att samarbeta med mina kollegor runt om i världen. Men tittar vi på investeringsstorlekar inom de här områdena så skulle jag säga att vi kanske lägger 95% av en typ av peng på olika typer av internetinvesteringar. Vi lägger mindre än 5% på det som är samarbete mellan människor. Och det tror jag kan vara ganska intressant att ta fasta på. Det är ett sätt att titta på det här med budgetar. Men även kanske fundera på vad av våra kompetenspengar ska vi rikta i vilken riktning. Så vems ansvar det här är tycker jag är en viktig fråga som man bör diskutera i organisationer. Är det IT som ska driva den här typen av förändringsarbete? Det tror inte jag. Delvis och tillsammans med andra. Men HR och kommunikation, de är jätteviktiga också. Är det kommunikation som är experter på hur vi kommunicerar och samarbetar, då kan de ju hjälpa till här. Är HR bra på det, då kan de också hjälpa till här. Och i vissa organisationer så gör man det och då blir det skillnad. Och i andra organisationer så tror man att IT fixar det här. Och det gör man inte riktigt själva. Så, det här är någonting som helst tycker jag. Det här med plats tycker jag också är jättespännande. Hur påverkar platsen det som Helene pratade om? Hur vi samarbetar virtuellt och hur vi bygger nya typer av organisationer. Det kommer vi nog lära oss mer av över tid. Men jag tror att det är ett viktigt steg framåt helt enkelt. Att även se över våra arbetsplatser. Det finns mycket att göra där. Någonting som är lite spännande tycker jag är det här med samarbete och internet. Hur det öppnar upp att människor kan göra nya saker och samarbeta på ett effektivare sätt. Det är snart dags för Nobels fredspris, va? EU blev utnämnda till fredspristagare i år. Lite otippat och så kan man tycka. Men internet har faktiskt varit nominerat till Nobels fredspris 2 år i rad tror jag nu. Så jag tror att kan vi samarbeta mer effektivt virtuellt som komplement till att samarbeta fysiskt så får vi mer livskraftiga och effektiva organisationer. Och det överbrygger också skillnader mellan människor på större front. Så att inte bara den arabiska våren som pågår utan det pågår också någonting på våra arbetsplatser där människor kommer närmare varandra över kulturella och nationella gränser idag. Och det tror jag är en viktig sak som händer just nu. Och det kan man skjutsa på lite extra genom att fokusera på den här typen av frågor. Så! Lite snabba frågor. 5 minuter. Du pratade om det med relationsdjup. Ja. Och ett tips där var att införa virtuella kaffe. Eller det var någon som hade gjort det. Mm. Har du några andra sådana tips? Det kan ju vara lite så här krystat kan jag tänka mig att få in det här att nu ska vi ha kaffe och köpa lite bullar. Ja. Och då pratar vi. Ja. Det kommer en sån åtgärd kommer ju i regel av att man faktiskt har pratat i teamet om vad har vi för olika behov av att kommunicera och hur mycket samarbetar och hur mycket känner vi varandra och hur skapas det. Där kan en sån insikt dyka upp som leder till att man säger att men vad fan, vi kör kaffemöten för 17. Då blir det inte så dramatiskt. Men även det här hur man startar upp sina möten tycker jag är en viktig bit. Ofta är vi liksom så här pang på rödbetan, nu liksom agendan och vi har tränat oss i hur vi ska vara effektiva. Vi ska ha en sån här agenda som vi liksom kör igång på direkt. Och så tänker vi inte på att det här teamet har ju liksom inte, de har inte börjat vid kaffemaskinen och börjat slösnacka och drivit in i konferensrummet och liksom börjat mjuka upp och prata om lite olika saker. Och de kommer inte göra det efter mötet heller. Utan det är liksom pang på när vi startar mötet. Folk ringer in. Så att det är utrymme för den typen av interaktion i möten också. Det är någonting som vi ser att team gör. Okej, om vi nu har x antal timmar i veckan som vi träffas. Har vi tid för att faktiskt prata med varandra om någonting annat än specifikt exakt de här punkterna som vi har? Och även när vi avslutar våra möten. Finns det någonting som vi kan göra även där för att ta höjd för att vi kan prata lite mer socialt med varandra? Så det är också en sån sak. Titta över de bitarna. Andra funderingar? Ja, jag associerar också till det här olika kulturen. Ja. Relationsskillnad är en viktig fråga. Ja. Men skilda kulturer ställer speciella krav, Peter.
Ja, men jag skulle säga att det hänger ihop då på det sättet att man faktiskt behöver lära känna de här olika kulturerna då. Och framförallt de personer man jobbar med. För ibland så kan... Vi har ett verktyg som vi använder på Volvo ganska ofta som heter GlobeSmart. Där man kan titta på hur olika kulturer ser ut då, kommunikationsprofilsmässigt och så vidare. Man kan jämföra sig själv och så också. Men gör man det så ser man ganska ofta att shit, jag är mer lik en japan på de här tre punkterna än vad de här generaliserade verktygen säger att jag skulle vara en svensk. Så det handlar väldigt mycket om att lära känna de faktiska individerna i teamet. Gärna plugga på lite grann om kulturella skillnader också. Men verkligen kommunicera inom teamet. Varför blir det på det här sättet när vi jobbar ihop? Jag förväntar mig detta, men det verkar inte någon annan göra. Vad kan det stå för? Och så kanske man kommer på att det finns kulturella skillnader där. Men just att kommunicera kring de där bitarna. Ofta så kanske vi släpper det då och så tänker att nej, men shit, vi är ju så och de är sådana. Och så kommer vi inte riktigt igenom det. Är du involverad i Volvo IT collaboration? Ja. Det har varit ett antal år, va? Ja, till och från under en period har jag varit. För ett antal år sedan tillsammans med Pernilla som sitter där bak. Nu har inte jag repeterat frågorna, det beklagar jag. Ja. Men jag ska göra det från och med nu. Jag upplever att det är en av framgångsfaktorerna som ni har där är att man är överens om vilken plattform man ska jobba på. Mm. Och det är väl okej om man är inom ett företag. Mm. Men hur i all världen gör man detta om det här virtuella teamet består av alla organisationer i hela Sverige, kan jag säga. Mm. Och från Ystad till Haparanda. Ja. Ja, men en bra fråga. Frågan var inom Volvo-koncernen och den typen av koncerner man i bolaget kan bestämma vilka verktyg man ska använda och hålla sig till dem. Så är det klart en fördel att förenklar. Och hur ser det ut om man samarbetar med vitt spridda organisationer där det inte finns någon enhetlighet? Det var din fråga. Och där är tipset egentligen detsamma. Att då handlar det om att föra en dialog mellan de här parterna. Hur ska vi samarbeta? Vad ska bli vårat gemensamma för den typen av samarbete vi har behov av? Att ta upp det som en diskussion helt enkelt. Och sen om det visar sig att det är något som finns på nätet gratis eller något som någon aktör har som man kan använda. Det skulle jag säga spelar mindre roll, men man måste ta den dialogen. Och det skulle jag säga att alla team behöver göra, även team i en organisation som Volvo. För där finns det en palett av verktyg. Så där behöver man också prata med varandra. Hur gör vi utifrån de behoven vi har? Och så får man komma fram till en överenskommelse om det. Och det kan också innebära att då får vi utbilda oss och lära oss de här verktygen då, så att vi är uppe på samma nivå allihopa. Så det är ett tips. Jag tror att det där är jätteviktigt. Det är så lätt att med referens till arabiska våren och allt annat tro att det här gör sig själv. Mm. Men jag har aldrig upplevt att det gör sig själv i en organisation. Utan det börjar alltid uppifrån. Mm. Om inte ledningen vill, om inte projektledaren vill och kommitta sig till det här så funkar det inte. Nej, att det börjar uppifrån och att det är viktigt att ha ledningen med sig. Ja. Jag kan instämma i det. Det finns vissa grupper som kommer ta till sig de här sätten att jobba i en större organisation utan att man gör det. Men de kommer vara ganska få i värsta fall. Och det vi har gjort ofta är att gå in och jobba med just ledningsgrupper. Eftersom de många gånger är spridda. Och etablera ett arbetssätt i de ledningsgrupperna som är att leva som man lär. Och då blir det väldigt mycket lättare att öppna upp för att även göra det på andra nivåer. Men i det också tillhandahålla utbildning så att folk inte känner att detta är något som kastas över dem. Utan att det finns ett stöd också. Och då får man erbjuda utbildning och coachning och lite sådana saker. Och då kan man få det att snurra lite bättre. Ett tips bara konkret där. Det finns en förening som heter Pipsup. Lite grann soppkök, Stadsmissionen. De tillhandahåller licenser från många ledande företag. Väldigt, väldigt billigt, 10% av kostnaden. Max ger också sina licenser den vägen. Så man ansöker bara på deras sida helt enkelt. Finns en förening av den och den dimensionen som skulle behöva de här samarbetsverktygen. Och så ordnar de det licensmässigt till en väldigt blygsam kostnad. Mm. Är det en svensk organisation? Det är en svensk organisation. Techsoup. Erbjuder billiga verktyg. Billiga verktyg. Ja. Man kan ju fundera på detta mänskliga rättighet nästan.
Nej, men det här kunna kommunicera helt plötsligt blir det barriärer för att det kräver teknik och den kanske man inte har tillgång till helt gratis alla gånger. Mm. Jag kan säga att jag kommer från IBM och när jag engagerade mig i dataföreningen så var det med en enda vision och det var att bidra till att göra Sverige rundare. Mm. För det var en upplevelse som en katastrof att komma utanför IBM. Där jag hade alla mina medarbetare online. Där jag kunde se om de var vid sin terminal eller inte. Där jag kunde kommunicera med dem och det svarades på det bästa sättet. Mm. Och sen kom man ut i vida världen och ser att herregud, här skickar de e-mail okrypterade på LANet som man kan lika sniffa. Mm. Här är det bästa man kan göra är att skicka ett e-mail med kopia till alla som man vill ska veta att jag har sagt dem. Dödande, mördande. Mm. Men det är jättesvårt att komma fram. Jag kommer långt, men det är svårt att komma fram av den anledningen att det alltid är någon som inte behärskar det verktyg som vi nu använder då. Mm. Ja, och det stoppar upp effektiviteten i en organisation. Så därför ska jag säga också, det är väl någonting som jag tycker att Volvo gör väldigt bra. De jobbar med den här frågan hela tiden. Ja. För de vet att det skapar så himla mycket för hur arbetet flyter i organisationen. Ja. Och det är därför också man väldigt mycket kan upptäcka detta om man kliver utanför och så in i en organisation som inte riktigt har jobbat så mycket på det sättet. Hur mycket trögare saker och ting går. Ja. Det upplever man först när man har chansen att märka skillnaden, ska jag säga. Tiden har gått nu. Jag tror att det var fram till 10 vi hade. Ni får gärna ta kontakt med mig om ni vill det. Det finns en blogg som jag skriver på ibland också med lite information kring detta. Läs gärna den också. Stort tack. Tackar.